Bland hobbyepidemiologer och expertmyndigheter en resa i pandemins Sverige så heter Lena Einhorns nya bok som släpps idag. där Vi får följa myndigheter, experter och medias agerande under pandemin. Ja, men så är det och och vi säger god morgon och Välkommen hit, till Lena Einhorn. Tack. Börja med att berätta, vad var bakgrunden till att du skrivit den här boken? Alltså eh, Jag blev ju, på något märkligt, för mig själv märkligt sätt närmast eh, virologiaktivist. Från, alltså jag gick tillbaka till min gamla profession. Och I början av pandemin? I början av pandemin, ja, jag var Väldigt tidigt reagerade jag. Och, och, och till att börja med så gjorde jag det ju så att säga genom att skicka mejl till myndighetspersoner. Och sen drogs jag mer och mer utåt så att säga och kom sen med den här gruppen. Och min, mitt eh, förlag föreslog redan 2020, ska du inte skriva mm. en bok? och Jag var helt ointresserad, därför att jag, jag vill agera nu. Liksom. En bok det, det är för långt framåt. För det du var kritisk mot var då hur den svenska strategin... Hur den svenska pandemin sköttes. Alltså det var, för mig var det... Jag gick igenom flera, som jag beskriver i boken, flera stadier. Jag började med förvåning, övergår till mera häpnad och sen vanmakt till slut. Och du skriver också från förvåning till aktivism. Ja, till det, blev, blev, det blev ju en aktivism. också. Från början så agerade jag alltså helt genom att skriva mejl till olika myndighetspersoner. Mm. Men i alla fall, så Då var jag helt ointresserad. Sen kom det ett skede nu på hösten. Det var rätt märkligt. Jag har skrivit en annan bok under året. En, en roman om, om den nyligen avlidna journalisten Jackie Jakubowski. Och när jag blev klar med den i slutet av oktober, ungefär så plötsligt så bara kände jag att ja, det kanske är dags. nu. Det kändes som att det var lite distans och lite avstånd och mm. inte lika hetsigt. dag liksom, mm. dag. till dag. Så Då frågade jag förlaget, och då plötsligt så kom de, vi fram till att ja, men, det är nog läge att publicera direkt. Så att jag skrev den på tre, tre, veckor, tre mm. fyra veckor. Och den publicerades, alltså den mm. gick till trycket 15 december, mm. så det har varit enormt snabba processer. Mm. Men som Anders sa här i inledningen så får man ju då följa pandemins början och utveckling genom dina ögon och dina erfarenheter. och hur du uppleder. Alltså Vad är det du främst vill lyfta med den här boken? Alltså, det är flera saker. För, alltså, det är, för mig var ju den stora chocken liksom, hur svagt samhället eller ska vi säga de som tar hand om våra eh, safety nets... Vad säger mm. man på svenska? Eh, Säkerhetsnät. Eh, ja, eller eh, skyddsnät. All, allt allting som liksom ska fungera väl i samhället, hur det plötsligt luckrades upp. Och det var för mig en, en, en riktig chock faktiskt. Mm. Eh, hur det blev till slut liksom en myndighet och i princip nästan en person som gör, jag citerar Göran Persson där, vem är det som styr... Du pratar om folkhälsomyndigheten. Jag talar om folkhälsomyndigheten. Här, ja. och, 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 och jag citerar Göran Persson, jag tror att han fick frågan, det här var 2021 i början någon vem är det som styr? det politiska livet i Sverige, och sånt där, då svarade han han heter Tegnell. Jag menar, mm. det, det blev så absurt till slut. Men, men framför allt var ju inte det, det var inte bara det, utan det var var att de var så... Det, ingenting stämde med... så att säga det som stod i vetenskapliga data. Och det... Om vi tar din kritik här då, på, mot Folkhälsomyndigheten. Finns det en, ska vi ta ut något särskilt? nu ja, alltså man, man har talat om senfärdighet. Och mm. det är en aspekt. Men jag skulle vilja säga att det, det, det största problemet var en ovilja att backa. Att, att, alltså det här, ett nytt virus, en ny pandemi. Det är klart att man inte mm. alltid vet vad som är rätt från början. Jag menar, hela världen visste inte vad som var rätt. Det var väldigt många som trodde att det här mm. bara sprids när man har symptom. Det var det att de andra backade mm. när de märkte att nej, men det sprids innan man har symptom. Men det gjorde inte Folkhälsomyndigheten. Och resten av världen var också tveksamma till munskydd nån gång i början på 2020. Men sen när studierna kom då visade hur effektiva munskydden är. Ja, men då ändrade de, men det gjorde inte Folkhälsomyndigheten. Så munskydden är och Vi ser många bära dem. Menar du att Folkhälsomyndigheten alltså hade helt fel när det gällde eh, om vi skulle bära det eller ej? I offentliga ja, men till, denna dag. Mm. till denna dag! Vi tar ju upp det. Vi är ju med på pressträffarna nu. Och vi tar ju upp det ofta. Och det, till denna dag... Så, nej, men man vet inte om det. Alltså, Data är ju överväldigande. Det är så, och det är, vi är det enda landet i världen i princip, som inte använder det i offentliga inomhusmiljöer, fortfarande, mm. till denna dag. Mm. Vi skulle säga att Folkhälsomyndigheten och Anders Tegnell håller ju naturligtvis inte med om den här kritiken. Och De är inte här idag, för att försvara <laughs> sig men vi har ju tagit del av debatter och så vidare tidigare. Men Vad hoppas du att den här boken kan göra för avtryck? Alltså Det är ju lite timingen nu. när det är innan... Alltså Efter kommissionen kanske saker lägger sig mer. så att deras slutrapport. Då. Men så att det är klart att det, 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 det är väl därför också som förlaget kom till slutsatsen att det är väl nu vi ska ge ut den. Men jag har, inte, jag har ingen agenda på det. Jag hade, mm. alltså, jag hade ju en agenda när vi skrev våra debattartiklar och som vi ju fortfarande gör. Då vill man ju påverka. Här är det ju... Du och är en det, grupp forskare det... mm. som, som skrev många debattartiklar i början av, ja, av pandemin ja, skrev... som fortfarande har det här rådet, eller den här, för den här gruppen? Ja, det det, det den fortfarande kvar. Ja. Vi är fortfarande kvar. Vi skriver inte exakt lika ofta som vi gjorde i början, men vi skriver fortfarande debattartiklar. Och, um, det här var ju mer en slags... Som alla böcker, alla författare, de drivs ju av olika... Något slags behov av att få ur sig någonting faktiskt. I början av pandemin, då? då var det ju... Inte alla som visste, förstås. Kunskapen var inte alls på den nivå som är just nu. Vad tycker då aktivisten Lena Einhorn? Vad gjordes det för fel då? Nej, men det, det är alltså massor med fel. Jag menar, att, man, att man insisterade på att man bara smittar med symptom, det blev ju helt mm. förödande. Alltså, människor gick till hemtjänsten och äldreboende utan någon som helst skyddsutrustning. Mm. Samma sak att man eh, tvingade familjemedlemmar i hushåll där någon var sjuk i covid att, att barnen var tvungna att gå till skolan. och eh, Man fick ju ingen ersättning från Försäkringskassan om man stannade hemma så att de vuxna tvingades också gå till jobbet. Alltså, helt absurda beslut som vår omvärld inte hade. Alltså, vår omvärld hade inte dessa beslut. Där, där hade man karantän, hemkarantän. Sen fick vi ju det så småningom i Sverige också, men allting kom Oerhört mycket senare. Och idag så medger man ju att man smittar innan symptom Men det tog så fruktansvärt lång tid. Och under tiden så hann ju, nu är det väl 15 600 människor dö. Mm. så att det, det har ju varit förödande. Det är ju liksom, det här är ju inte en teori, det här mm. är ju människoliv. En verklighet. Mm. Ja. Det kommer ju -kommission och annat här så småningom. Med slutrapport så är det framåt det jag ser fram emot det. Jag, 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 jag måste säga det är en av de sakerna jag skriver i boken. Att Det har varit så otroligt skönt att de har lyckats stå över de sociala strömningarna. För Det är nästan ingen annan som har gjort det. Det är också det som är så hemskt. Att, så att säga, alla, det blev ju som, en, som ett lämmeltåg, liksom. mm. både politiker och, och, och inom professionen i stor utsträckning. Men, men KVA gick ut, att alltså Kungliga Vetenskapsakademin, har, har gått ut och varit väldigt starka. Eh, inte riktigt från början, men från ungefär mitten av 2021. Och Coronakommissionen har ju också mm. lyckats stå, och det känns väldigt skönt. Lena mm. Einhorn, tack så mycket för att du kom hit och berättade om den här nya boken.